Jag har en fors. Osäker på om vi ska gå snön, men ja, men vi säkert göra. Det var halt. Så går man, nu går vi. Vad kul, ja. Snö är kul. Vill du ha snö? Vad snö? Jag gissar att det där är Västersjö. Västansjö? Eller Västansjö menar jag. Jag måste inte dra det åt. Han är nästa markering. Det var ja. Där borta. Där borta. Sjunker ner. Jag fick snö i skon. Det var kallt. Jag vet inte om jag vill gå på den, men... Vart är ledan? Där, ja, där. Där. Kanske det här, typ. Ja, typ. Ja, men jag behöver lägga här med här. Med här. Jag är lite osäker på... Man ser depressioner under. Mm. Det är lite... Försiktig, ja. Ja, men vad? Får jag se? Safe. Safe.